så är det så att Fredrik Ljungestig som skulle prata om dansresidensen Koko som pågår i Kulturhuset är tyvärr sjuk i, ja, han är sjuk helt enkelt, så han har inte möjlighet att närvara. Jag kan berätta oerhört kort att dansresidens innebär att det är ett projekt och det innebär att i det här fallet tre kvinnor kommer att vistas och ha sin verksamhet i Kulturhuset under ett helt år. Och dels göra egna arrangemang men också samarrangemang tillsammans med oss på förvaltningen och i Kulturhuset. Och det, när man får möjlighet att vara i en lokal som i det här fallet Kulturhuset, så som motprestation så ska man också leverera ja, föreställningar eller just då arrangemang. Så att det är det det här dansresidens går ut lite på det. Men jag skulle föreslå att Fredrik får komma, för han är mycket duktigare på att beskriva det och kan göra det mycket fylligare. Men det är det handlar om. Att det är tre personer som lägger en stor del av sin arbetstid i Kulturhuset och samarbetar med oss och samarbetar med sina tidigare samarbetspartners. Så att det ska utöka helt enkelt aktiviteterna som vi har. Så det är vi jätteglada för.